Ja, jag hatar att störa sån här fin stämning. Men om vi kan vara lite tysta, för jag har ingen sån här trutförlängare, så jag får försöka höja rösten. Jag har ju tyvärr inte Pelles Kasangårds egenskaper, men jag ska försöka prata så högt jag kan. Ja, hjärtligt välkomna hit idag. Här står jag. För ett år sedan stod jag i Landskrona och väntade på att ta emot kedjan. Lite spänd på förväntningarna. Vad kommer att hända? Ett helt år framför mig. Och idag står jag här med ett år bakom mig, med ryggsäcken full av massa av erfarenheter. Det har varit ett fantastiskt år. Och tiden har gått otroligt fort. Tyckte det var inte så länge sedan vi var där i kyrkan i Landskrona. När jag tittar tillbaka, vad är det då som har hänt under det här guvernörsåret? Och hur sammanfattar man ett guvernörsår? Jag gjorde ett försök med en film som jag visade plågan ett 20-tal i distriktsorganisationen med den igår. Jag tänkte att jag skulle kört den som ett bildspel, men jag inser att det finns ingen bra vägg och ljusförhållanden är att jag ändå inte sett det. Så jag gav upp det ganska snabbt. Men jag kommer i gammal kör ordning lägga ut den på YouTube-kanalen sen under den finurliga guvernören. Där kan ni då se den i efterhand om ni vill. Men om jag ska sammanfatta ett guvernörsår, gör man det då i antal mil man har kört eller antal klubbar man har besökt, eller vad är det? Jag skulle vilja säga att man kan sammanfatta det med det antal människor man har mött. För någonstans bakom allting inom Rotary så är det människor. Om det sen är projekt i klubbarna, det är möte i distriktet eller på internationell nivå, så är det människorna man möter som är det mest fantastiska. Vi är nästan 3 500 medlemmar i vårt distrikt. Och jag har inte mött någon som jag inte har tyckt varit fantastiskt trevlig att prata med. Så det är en stor del. Och mitt år har alltså egentligen handlat väldigt mycket om möten. Vi har haft en massa tema under året. Det har ju varit allt ifrån medlemskap, ungdomar, TRF Foundation alltså. The Rotary Foundation ska säga det hela nu så att Ulla tittar strängt på mig här. Fred, miljö, sjukdomsbekämpning, och nu i juni hade vi Fellowship som är väl en bra avrundning av Rotarys år med olika teman. Och det har varit olika teman, men återigen, bakom varje tema har det ändå handlat om människor. Jag har varit ute i klubbar, över 80 klubbbesök har jag hunnit med. Vi har ju en annorlunda upplägg numera, så att vi är ju inte ute och kör vårt föredrag som man gjorde förr. Utan nu är man där mer för att besöka klubben, känna på stämningen och vara med och lyssna och kanske säga ett par ord och trycka på något särskilt tema som man har. Och mitt tema i år har varit mycket kring ungdomar. Hur kan vi se till så att vi kan få ungdomarna att bli sin bästa version av sig själv med små enkla projekt i klubbarna. Och jag vet att många klubbar har anammat det och gör det på ett fantastiskt bra sätt. Och det är ju så att i klubbarna, det är ju där det händer. Vi kan ju sitta här i distriktet och tycka att vi är fantastiska och duktiga och ha möte och berätta precis hur världen ska se ut. Men om det inte händer i klubbarna så händer det inte. Så klubbarna är oerhört viktigt att det fungerar. Och det finns ett fantastiskt engagemang. Och det finns en uppsjö av olika klubbar. Allt ifrån den lilla klubben, jag har varit med på klubbmöte i ett vardagsrum, till de stora mötena med 60-70 deltagare. Men det som är gemensamt är att det finns ett engagemang. Ett engagemang för våra värdegrunder och våra frågor. Det finns en enorm kreativitet. Och en del klubbmöten sticker ut lite mer än andra. Det är 2 möten som jag kommer att bära med mig lite extra. Det ena mötet där fick jag förmånen att överraska. Inom Rotary finns det något som heter Service Above Self Award. Och det är ett pris som delas ut till 150 rotarianer över hela världen. Och det är årligen, ja. Och det beslutas i Chicago då. Det är de som bestämmer vem som ska få det. Man måste nominera. Och i år hade vi i vårt distrikt en person som fick det priset. Så jag åkte ner till Hammenhögs Rotaryklubb. Det var egentligen bara han som hade föreslagit eller nominerat, Bengt Holmström. Och presidenten som visste om det. Så när jag är på mötet så börjar jag plötsligt prata om detta och börjar läsa upp nomineringen. Berättar inte vem det är. Och sen när jag kommer halvvägs så börjar alla förstå att ja, men det är ju Lennart Torgeby. Så det var ett väldigt speciellt tillfälle. Mycket trevligt möte för övrigt. Det andra
bredvid i Älmhult, Linnébygden. Där var det jag som blev överraskad. Jag pratade med presidenten och jag med och kommer då och då. Ja, men vad trevligt, vi har lite speciellt. Vi brukar uppmärksamma Carl von Linnés födelsedag och lägga ner en krans. Ja, men det är ju kul. Så han kom och hämtade mig. Vi körde ut i Stenbrohylls kyrka, tror jag det heter. Och väl där så tänkte jag, har jag passerat bakåt i tiden, för där kom Carl von Linné gåendes. Eller någon som var väldigt lik honom i alla fall, och dessutom pratade som jag tänker mig att han gjorde på den tiden. Fantastiskt trevligt. Och det visar ju på att det finns lite humor, det finns kreativitet. Och det man kan sammanfatta det med att Rotary är aldrig tråkigt. Vi är ju också större än vad vi kanske ibland tänker på, Rotary. Jag var nyligen i Taiwan på det internationella convention. Och jag var inte riktigt ensam där. Vi var 38 000 till. Varav 27 000 kom från Taiwan. Fantastisk upplevelse. Och det som är lite speciellt när man kommer ut internationellt är att man får en helt annan förståelse för hur stort Rotary är internationellt. Klubbmöte, jättebra, föredrag jättebra, men när man sträcker sig ut och ser lite grann vad vi gör och inser att vi finns i över 200 länder och kontinenter, då inser man att Rotary är enormt stort världen över. Och det är ju så att världen blir lite mindre om man har ett klubbmärke, för plötsligt så känner man väldigt många människor runt om i världen. Så här i slutet så kan man säga att jag hade ju inte kunnat fixa detta själv. Så att jag vill ju framföra ett stort tack då till naturligtvis alla presidenter i alla klubbar som har gjort ett fantastiskt arbete under året. Till våra assisterande guvernörer som har gjort ett enormt jobb. Som jag nämnde, vi jobbar lite annorlunda nu och de assisterande guvernörerna har fått en större roll att faktiskt vara ute i klubbarna och hålla det här föredraget som guvernören gjorde förr. För vi är 96 klubbar. Eller faktiskt 95, för vi tappade en här på slutet. Samtidigt så har vi då fått en satellitklubb till att bli en riktig klubb. Helsingborg United. Eller riktig klubb, men en egen fullvärdig klubb så att säga. Men jag vill också tacka alla kommittéer och distriktsorganisationer och alla tjänstemän i distriktsorganisationer som har gjort ett fantastiskt jobb under det här året att se till så att det funkar. Ibland så tycker vi att och det var lite jobbigt och vi har det besvärligt och så. Men vi ska veta en sak. Och jag vet att alla andra här som har insyn i detta vet att vårt distrikt, vill jag väldigt oblygt påstå, är Sveriges bästa distrikt. Vi har fungerande ekonomi, fungerande organisation. Vi har väldigt få konflikter. När jag hör hur det funkar runt om i Sverige i övrigt så ska vi vara lyckligt lottade att vi har det så pass bra vi har. Det innebär inte att vi ska slå oss till ro och tänka ja men det var bra, check på den. Vi ska fortsätta utvecklas och bli ännu bättre naturligtvis. Men det är tack vare alla ni och alla medlemmar som vi har lyckats nå så långt som vi har. Så stort tack för det. Det är också så att några personer har avslutat sina uppdrag just nu. Vi har ju några assisterande guvernörer som har gjort det. Tyvärr tror jag inte att Elisabeth Kullenberg, Thomas Andrén och Johanna Bergqvist är här. Nej. Så deras lilla gåva för det får vänta till en annan tillfälle. Vi har också några personer som slutar sina roller i kommittéer. Peter Glimvall lämnar utbildningskommittén. Vi har Ann-Kristin Andersson som slutar som distriktssekreterare. De är inte heller här tyvärr. Och sen har vi ju också då Leila Kamari som slutar när det gäller Ryla. Hon är tyvärr inte heller här. En person är här dock. Som jag nog inte kan säga nog tillräckligt tack för det arbete han gjorde. Det är ju så att när man går på som guvernör så har man ju två tunga saker. Man ska få ett guvernörsskifte funka som här. Och sen har man i uppdrag att ordna en distriktskonferens och det gör man ju inte helt lätt så med vänsterhanden. Och jag fick förmånen att ha en fantastisk konferensgeneral, Olof Böjers, som är här. Som gjorde, i min mening i alla fall, ett fantastiskt arbete. Både med guvernörsskiftet som blev stämningsfullt och trevligt på alla sätt och vis. Och en distriktskonferens som satte spår. Och då ska du veta, Olof, att mitt sista klubbmöte i år var jag i Ollas klubb, Karlskrona och Råa. Och då fick jag lyssna på ett egoföredrag från Christer Svensson. Som tidigare var rotarian men som hade slutat. Och tänkte jag har det bakom mig.
Sen kom han till Landskrona på distriktskonferensen och tänkte, så jäkla kul, ja jag måste gå med i Rotary igen. Så om vi inte annars har vi i alla fall fixat en medlem, Olof. Så jag får be dig komma fram, för jag tänkte ge dig en liten pinne här. Som tack för ditt arbete. Och du får nu en POF med... Ja, är du med? Nej, inte riktigt, men det kommer. Nu är jag med. Ja, så bra. En POF med 2 stenar. Ska jag fördärva kavajen åt dig? Nej, det kan ju vara för. Ja, det blev för. Det var en månadsgivare. Ja, det får du väl fortsätta vara, tänker jag. Absolut. Ska du, eller jag? Nej, men gör du det? Du får väl göra något nytt då. Ja, för jag. Sista insats. Nu tappar jag nog. Nej, den höll. Så. Sådär, nu är du... Tack så hemskt mycket. Tack för ditt arbete, Olof. Jättebra. Ja, då går jag mot avslutningen av mitt tal och jag pratar ju om klubbesök, och när man är ute på klubbesök så inträffar ibland saker som är lite spännande och roliga. Jag var i Malmö, skulle på ett klubbesök en tisdag, passerar Jäknegatan och precis utanför en restaurang där så står där en kille med en låda med hundvalpar i och så en skylt BNI-valpar till salu. Va? Tänkte jag. Kan det vara sant? Så jag gick fram och sa, vad är det du har där? Ja, men det är fina valpar. Det är BNI-valpar. BNI-valpar, ja. 2000 kronor styck ska du slå till. Nej, tack du. Det kändes inte bra. Så jag gick därifrån. 3 veckor senare så skulle jag besöka Malmö City. Och där utanför rådhuskällaren så stod där en kille med en låda med hundar i. Jag tänkte, va? Är det inte samma kille? Men nu stod det Rotary-valpar till salu. Så du, sa jag, Rotary-valpar, ja. Var det inte du som stod borta på Jäknegatan för några veckor sedan? Ja, jo, det var det ju. Ja, men då var det ju BNI-valpar. Ja, fast nu har de fått upp ögonen. Det här är naturligtvis inte helt sant. Men andemeningen är att vara med i Rotary kontra ett rent affärsnätverk handlar om att få upp ögonen för vår omvärld. Och kan vi då lyckas med att få de här människovalparna att få upp ögonen och inse det här osjälviska tjänandet, vad det kan innebära, både för världen och för oss själva, då har vi kommit en bra bit på väg och då kan vi fortsätta utveckla Rotary till det nätverk som vi förtjänar att vara. Yrkesnätverk är viktigt och det ska vi fortsätta jobba med. Men vi får inte glömma att vi också har en värdegrund och andra värden som vi vill lyfta. Nu ska vi då gå in i nästa lilla steg och byta kedjan. Jag ska få lämna från my precious. Men vi är ett starkt distrikt. Framtiden ser ljus ut. Och jag tycker att vi ska ta med oss det och fortsätta skapa hopp och skapa vänskap. Så att avslutningsvis, när jag ser tillbaka på det här året så är det alltså inte mötena kanske jag kommer minnas, med det är människorna, vänskapen, samtalen, skratten, alla de ögonblick som har gjort Rotary till mer än en organisation. Så att jag kommer nu lämna över guvernörskedjan med både stolthet och tacksamhet. Och jag vill också passa på att tacka för att jag har fått förtroendet att vara er distriktsguvernör det här året. Tack för ett år fyllt av möte. Och nu mina vänner,